Det är här och nu vi ska runda av säsongen 2015-2016. Årets Hällspelare! Han kom tillbaka till klubben när han spelade flera säsonger under ungdomsåren. Tog en viktig roll som fick, nu när laget tog ett kliv upp. Går alltid mot målet och hamnar i högt upp i seriens skytteliga. Han är aldrig rädd för att stoppa vikmesan. Årets Hällspelare! Lite fotografier också ska det bli. Årets herrsenior som nu